Hi there, your support and interest are truly appreciated. If you enjoy the content of this channel, I would like to invite you to subscribe. By doing so, you will be the first to know when new videos are uploaded, and you will be helping to support the growth of my channel. Thank you. Bad luck strike us again. Johan just broke a CV joint and are now down to two-wheel drive. Yet again, the team spring into action and hunt down a new CV joint in a town nearby. Nej, och så bumpar den. Nu är det för långt. Ska vi göra en top gear eller?
kareta på Defendern där, vet du. Det var farthinder och det var jävelskap och grusvägar och alltihopa. Så kommer vi fram där igen. Då är bilen som var bakom oss, då kom han för oss. Satan också, sa vi. Jag har skjutit en silverknä. Kan du visa? Men vad hände där? Lekte för mycket. Lekte för mycket? Du skulle köra efter jeepen där? Ja, men det gick. Det gick? Fast inte hela vägen? Nej. Tog du upp dem med då? Ja, nej. Nej, men nej, de går hit i alla fall. Jag har på mig. Ja, då så. Då är det inte mig de går på i alla fall. Nej, det är fan bara kul. Nej! Ja, det är kort skärp ju på att filma träden. Give me a box, I give it Han filmar löven. Ner på morgonen. Nej. Jag fick typ stanna Jag gick 10 på toan gånger på och låtsas restaurangen där de var utsikten. trevliga när vi käkade jättegod frukost. Och sen kom jag ner Sen till var jag in toan. och pratade med Så öppnade jag den gammeltanten som första. var kock. Ja, men vad fan, bromslangen för? Du bara hänger upp boket. Goink. Låt slå upp den där. Så den slangen är lös. Och så är det ju, vad är det, 17? 20 eller 20. Bevisa att man har swishat. Din lilla svettige fan. Ja, det måste jag jobba lite. Tar du någon som hänger där? Och så går inte den förbi där. Ja, nippen sticker upp. Vilken är det inte som går förbi? Vi måste ta ur dörrvakten för att få ur den där. Alternativet är att lossa alla de här 3. Ja, men det är väl lättare, va? Vart det enklare nu? Ja. Känner Jag vill inte använda de här, vet jag, grabbar. Ni har det Jag här. är bara försöka få ur den. Ja, denna här så det verkar som att den satt lite. Ja, jag vet att någon satt riktigt. Ja, denna här tyckte jag. It's very important on a trip like this that you bring tools and knowledge enough to fix problems along the way. Vi bara försöka få isär det. Ja. Vi kan torka det lite här. Vi ska försöka ta den där också. Jag har ju visserligen, men det är sånt fett som sitter i mina svivlar. Så det kan bli. Så. Men det är ju... Ja, det var så inte dra ur den igen. Ja. Där. Nej, för fan. Den ska vara på undersidan. Nu ska vi se. 1, 2, 3. Så. Motivation. Kanske vi får nu dra dem lite då. Vad fan är det? Där. Det är skiten.
We are finally done and back up and running again. I hope I see you in the next episode, released next Sunday. Until then, have a great time.